till Digelo 2019! Massvis med människor. Det är så mycket människor som har fått panik. Och i år valde vi Varberg. För vi gillar allt. Och här står jag med Carina som står bakom kameran. Så att jag hoppas att ni alla mår bra. Och jag hoppas att ni går in och prenumererar på Carinas YouTube-kanal. Carina Bengtsson heter hon. Ni ska gå in och prenumerera, kommentera, dela och gilla. Och ni får gärna följa min kanal, Amanda Åkerberg, får ni gärna gå in på och prenumerera på. Och så hoppas jag att ni kommer gilla det ni ser, och så hoppas jag att ni kommer att trycka på, glöm inte ringklockan på YouTube, ringklockan heter uppe i hörnan, glöm inte prenumerera. Och här har vi Digelo. Jag står här på Digelo och jag har varit och köpt lite grejer som jag tänkte unboxa. Så den första grejen som är unboxing, det är först den här påsen. Där står Digelo på, en blå påse med rosa text, där står Digelo. Och så har jag köpt en filt i rosa färg. Det står Digelo på, jättesnygg. Och så har jag köpt en blå filt i blå färg som är lite ljusblå med vit text där det står Digelo på, också jättefin, som jag köpt också. Lägg vi det så länge. Och så gör vi sista saken som jag kommer unboxa är ett par jättesnygga solglasögon som jag har köpt ifrån Digelo. Där de är svarta sådana här sollinser. Och så är det ju vit. De är helt vita. Och så har vi rosa text där det står Digelo. Och vi kan unboxa dem också, så jag kan ta av dem här. Som jag kan unboxa, och så sätter vi på dem här. Där vi så här. Snygga vita glasögon. Med rosa text där det står Digelo på. Så ni kanske ser här på sidan. Ja, det står inget där. Ja, det kanske det står där. Så ser ni att det står Digelo på med rosa text. I've been keeping secrets.
hamburgaren? Hamburgaren som är en halloumi, jag ska se om jag kan säga, som är halloumi, som är alltså ost. Som är ost med grönsaker och så är det någon grön sås som jag inte vet vad det är, men jag kan säga den här hamburgaren var inte god överhuvudtaget. Och jag kan säga halloumi, det är någon slags ost som de steker typ. Som ska smaka typ salt. Det ska typ vara istället för de som inte äter kött som ska kunna äta ost. Alltså jag tycker själv att hamburgare är gott, men halloumiburgare är inte gott. Men eftersom det är Digilo idag så Digilo får självklart 1000 av 1000. Men halloumi börjar på nog 2 poäng av 2 möjliga. Ja, men då är det ju jättebra ju. Ja, sådär. Det hade kunnat vara mycket, mycket bättre. Så att jag är lite besviken på hamburgaren faktiskt. Ja, då får den bara en och en halv poäng ungefär kan man väl säga i så fall. Kommenterar 3 delar och gillar. Och så glöm inte ringklockan uppe i hörnet på YouTube-kanalen. Så missar ni inte när Karina eller jag lägger upp nya videos på YouTube-kanalen. Så glöm inte att prenumerera, kommentera, dela och gilla. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Jag älskar jättemycket. Puss och kram. Hej!